Makondele. Eriksson hittar Sota. Där kommer bollen in i boxen. Där kommer den rullande på Carlos Strandbergs fötter. Och tillbaka till Eriksson som skjuter 2-0 för Häcken. De sågar sig igenom Djurgårdens tajta försvar. Det är Strandberg, det är Makondele och det är Martin Eriksson. Det är Martin Eriksson som ger Häcken ledningen. Det är 2-0 efter 21 minuter. Ja, det många andra lag har väldigt stora problem i den sista femtedelen i offensivt straffområde. Så har Häcken sån lugn. Titta på kvaliteten när man sätter upp det. Först Martin Eriksson ut till Sota, sen tillbaks till Martin Eriksson. Som i nästa läge, här kommer den, där får han den och så spelar vi in den och så trampar vi iväg i djupled. Och precis som i sista matchen så är Makondele en hundradel sekund ifrån Martin Eriksson. Han är lite snabbare där och rakar in. Det var precis samma läge där Martin Eriksson gjorde mål i sista matchen. Men oj, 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 vilken kontroll man har i sista tredjedelen från Häckens sidan. Strandberg, 1,5 minut har varit på planen. 2 gånger har han varit inne redan bakom Göteborgs backlinje. I det här fallet söker han Kabir. Kabir missar, släpper bollen och den lilla pausfinten från Gustafsson. Den är värd 3 poängen. Han har gjort 5 mål i år. Han gjorde 2 mål i fjol. Det finns helt klart olika typer av genombrott. För det här har alldeles... Här kommer Makondele. Carlo Strandberg. Björn Anklev. 3-1 och det är ett nytt mönsteranfall. Och det ger utdelning. Och Carlo Strandberg som hoppar in i andra halvlek. Han gör assist. Han gör 1+1 i andra halvlek. Och Häcken har avgjort matchen. Och har gjort det efter en spelmässig riktigt bra prestation. Anklev målskytt. Björn Anklev gör sitt första mål för säsongen. Makondele, Strandberg, Anklev. Ja, ett imponerande passningsspel har vi sett.
Valencia. Då kommer inkastet. Heinz är där, men han får den inte, lite för lång. Väldigt långt inkast av Agardius. Och så är det... Ja, det är inte offside. Carl Strandberg, han är inte offside. Nu ska vi se om man kan utnyttja det här, Strandberg. Snett inåt bakåt och så kommer skottet och det sitter där också. Ja, Strandberg fram till Simon Gustafsson som gör mål igen alltså. Simon Gustafsson gör sitt andra allsvenska mål. Det första kom i förra matchen mot Halmstad. Då han också spelade fram Mustafa El Kabir. Mycket, mycket vackert. Och här inleder han målskyttet då i den 20:e matchminuten. Simon Gustafsson. 0-1. Och det är ju väldigt, väldigt fint förarbete av Carlos Strandberg. Det är Gustafsson som passar Strandberg. Och Carlos Strandberg tittar upp, snett inåt bakåt och där kommer Simon Gustafsson. Spelar bakåt och det är ju inte bra. Hinner Häcken formera sig försvarsmässigt. Det där är inget särskilt bra boll från Ivanovski faktiskt. Nej, de behöver snäppa upp sig. Tre hack kan hjälpa för att kunna konkurrera. Nu är Strandberg på gång igen och då är det alltid farligt att Strandberg kommer. Och det är mål igen. Det är mål igen för PK Häcken. Och det är Makondele den här gången som får göra målet. Men det är ju Carl Strandberg som drar upp det där anfallet på vänsterkanten och sätter upp René Makondele för 3-0. Och Gerhardsson går och myser här i solskenet på Strandvallen. Och Makondele gör sitt andra mål för säsongen. Så här såg det ut. Återigen den där bollen mot Carlos Strandberg. Och så prickar han fötterna på Makondele. Ja, det här som vi bevittnar nu, det är ju det stora genombrottet för den här spelaren Carlos Strandberg. Som nu visar vilken oerhört duktig fotbollsspelare han är. Och det är den här killen också. Вратарь аргентинской команды. И сейчас без особого труда на линии вратарской площадки или площади ворот разобрался с этой подачей голкипер Атлетико де Рафаэла, не самого известного клуба. Основной вратарь это юношеской сборной Аргентины. Кампанучи выбивает мяч. Проброс хороший и для Бериши голевой момент. 1-0. Вот этот толбанец с удивительной харизмой и удивительно взрослый для 17-летнего возраста воспользовался классной передачей Странберга. И вот этот силовой дуэт шведской сборной вывел свою команду вперед. Морейро на ваших экранах. Морейро и Феррейро. 5 и 15 номера. И Валмир Бериша. Известна его история. Выходец из Албании, точнее, его родители выходцы из Албании в 2-летнем возрасте. Привезли мальчика абсолютно спокойную европейскую страну. И там, став шведом и при этом оставший сердце албанцем, начал заниматься футболом. И сейчас называют его новым Ибрагимовичем. Отдавая должное бомбардирским качествам, габаритам. Хотя Ибрагимович, конечно, постатнее, повыше, но... Strandberg gör det jobbigt för Sleiman på nytt. Leonard Zuta inspelar Strandberg. Eriksson! Och det är vackert! Det är 4-0! Och matchens lirare Martin Eriksson får också göra mål. Oj, vad vackert Häcken spelar fotboll. Så där såg det ut stora delar av förra säsongen. Först Levicki, Zuta, Strandberg. Och så är det ett vackert avslut, Martin Eriksson. Ja, det där det var matchens mål det. Visar Häcken klass med det